4000 meters höjd. Vändpunkten. Höjden känns som falsen. Det ska bli otroligt skönt att vända ner. Jag har gått så jäkla långsamt på slutet. Känns som att de ska komma ikapp när som helst. Det är fortfarande ledningen. Ingen aning om hur mycket. Men det är en vändpunkt så jag kommer möta dem på väg ner. Och det kommer vara skönt för huvudet att veta hur mycket marginal jag har. Vi kollar på den här utsikten. Okej! Okay. Yay! Det här är ju i grunden en tuff tävling och man kan aldrig ta någonting för givet. Det är det största misstag man kan göra. Och det som är karaktäristiskt för just den här tävlingen då, Ironman-distansen i grunden. Men det vi har är ju den totala antalet höjdmeter vi kommer att behöva klättra både på cyklingen och löpningen. Och sen så höjden i sig. Högsta punkten är på 4000 meter där vi vänder på löpningen. Och höjd, hög höjd tar alltid ut sin rätt då. När vi kom till Nepal, eller rätt sagt, vi landade in i Kathmandu, det är helt klart ett speciellt ställe. Nu har jag rest väldigt mycket, mycket likheter med många andra platser. Men väldigt speciellt skulle jag säga. Otroligt befolkningstätt just första dagen i Kathmandu. Sen när vi väl kom ut på landsbygden här så är det så många andra platser i Asien. Då, men på något sätt unikt, helt klart. Häftig natur. Sen är det ju helt klart så att en av drivkrafterna till att tävla och träna för att bli bra och kunna slå andra, det är ju klart att den finns där. Det är ju kul att vara bra och det är ännu roligare att vara bäst. Så är det ju. Och det är nog det som driver mig att känna att jag gör någonting riktigt bra. Det är nog som det som driver mig mer än någonting annat kanske. Människorna här är otroligt vänliga och hjälpsamma, väldigt tillmötesgående. Allt ifrån tävlingsorganisationen som är vana att kommunicera med turister, de är ju liksom vana vid det. Men jag skulle vilja säga att den genomsnittliga invånaren här är ju liksom extremt hjälpsam och vänlig på alla sätt. Då. Så att det är ganska lätt att ta sig runt och ja, men komma fram och få tag på det man behöver om det är så eller bara börja prata med folket. Inga problem. Att få tävla här och bara vara här på plats i Himalaya eller Nepal då, det betyder ganska mycket. Jag har alltid varit fascinerad över olika platser sedan jag var liten. Och då var det så här, Nepal och Himalaya och Kathmandu har väl varit så här, i min värld lite mytomspundet bara för att det mest är coola namn, men sannoliken häftig plats också. Så att bara ta mig hit och kunna göra det jag gör betyder hur mycket som helst. Det är få förunnat. Och jag är så sjukt tacksam för det. Även om jag jobbar hårt för det så får man liksom aldrig ta någonting för givet. Det som har varit tufft med att ta sig hit är ju att det krävs mycket resurser och tid och därmed liksom kraft. Från det att jag bestämde för att åka hit, vilket inte var för så länge sedan, så får man ju liksom jobba för det. Och det tar ju upp sin rätt. Och sen så är man ju länge hemifrån också. Och det är ju väldigt kul att vara här och göra den här grejen. Samtidigt så finns väl alltid en portion av att man saknar det man har hemma. Helt klart. Ja, 45 minuter start. Jag har gjort ordning första växlingen här. Väldigt skönt att starta. Jag har varit här några dagar nu. Så alltid skönt att komma igång. Det här är nästan den värsta tiden under hela tävlingen tycker jag. Så har vi en normal distans, alltså 3,8 km simning. Innan vi får komma ut på cyklarna. Det kommer bli sjukt varmt idag. Rejält med sol. Bra väder, alltså ut i icke-moln perspektiv. Men jag hoppas på att bli klar med merparten, alltså nästan all cykling innan, ja men till 11-tiden ungefär, innan det verkligen börjar bli varmt. Och sen för att sen komma upp på höjd, där det är lite kyligare då. Men nere i Dalarna här där vi cyklar så kommer det bli liksom långt över 30 grader i solen då. Jag hoppas på att undvika de varmaste timmarna. Thank you.
Och just Himalayan Xtri, den tilltalade väldigt mycket just bara formatet. Utmaningen med höjd, unik bana och en väldigt unik plats. Och jag ville bara köra den, helt enkelt. Great job, man. Oh, fuck. How are you doing? The altitude is hard. Are you okay? 4000 meters höjd. Den punkten. Höjden känns som falsen. Så det är otroligt skönt att vända ner. Jag har gått så jäkla långsamt på slutet. Känns som att de ska komma ikapp när som helst. Det är fortfarande ledning. Ingen aning om hur mycket. Men det är en vändpunkt så jag kommer möta dem på väg ner. Och det kommer vara skönt för huvudet att veta hur mycket marginal jag har. Jag håller på den här utsikten. Okej! Okay. Yay! Där vi möttes och vi 1450. Där man. Där. Jag släcker min lampa och kollar bakåt. Ser inget. Ingenting bakåt, Johan. Härifrån och upp när jag gick tog det 10 minuter att gå. Ja, uppåt, så det är jäkligt nära. Håll fokus. Jättebra.
Nu är vi inne i byn. Jävla mässigt. Nu låter det som att någon till är där uppe hos dem. Jag ser inget, men jag hör dem skrika. Men det ska vara lugnt. Fortsätt med farten. Håll fokus. Jättebra. Nästa högerkurva är en stor jävla koskit. Snubbla inte på den. Jättebra Johan, jättebra. Fan vad nice. Helvete vad bra, här kommer koskiten. Inte långt. 200 meter, 3, 4. Bra Johan. Jättebra. Superbra Johan. Full fokus, du ser mållinjen. Du ser mållinjen. Där har vi den. Så jävla bra. Man kan aldrig förvänta sig att liksom, man kan komma till en sån här tävling och vilja prestera och vinna allt det där. Man kan aldrig förvänta sig det, men helt klart så få vinna den här tävlingen på det sättet som tävlingen föll ut då, är helt oslagbart. Och det, ja, nu har jag bränslet i motivationen ett par år till. Kommer jag använda.